Nästa är i en gyllen rektangel är den längre sidan 13 cm, det är den kortare sidan. Gyllen rektangel betyder att vi har x-sida här och vi har 1,618 x där. Det är deras förhållande. Men för att räkna den här x-et, vi vet redan att 1,618 x är lika med 13, alltså den längre sidan. Om vi dividerar den här 1,618, 1,618 båda led där då, så får vi x där då. Och då har vi 13 dividerat med 1,618, då får vi ungefär 8 centimeter. Ungefär.